Vi har ju snackat en del om framförhållning och så redan här på kanalen, och idag så tänkte jag faktiskt visa ett lite konkret exempel på hur jag själv använder framförhållning i min orientering för att hitta det här berömda flytet som vi brukar snacka om. Det ska ju naturligtvis kombineras med att man har en övergripande koll på hela sträckan och planerar sin sträcka och har sina hållpunkter längs sträckan. Men idag så blir det lite mer kompakt. Vad har vi framför oss de 10, 20, 30 kommande metrarna? Så just nu, inblicken just nu och hur vi kan jobba för att hålla kollen hela tiden under kort sikt. Så jag tänkte visa ett konkret exempel. Jag har en sträcka där jag först tänkte visa hur man inte ska göra och sen så tänkte jag visa hur man ska göra. Yes! Är ni redo? Häng med! Glömde kartan. Där. Right. Här har vi branten som markerar startpunkten för vår sträcka här. Och ja, jag är redo att starta, så jag gör egentligen det nu. Och så ska jag visa nu här då. Här kommer då första exemplet på hur man inte ska göra. Så jag drar iväg nu. Och så kollar vi. Vad är det som händer nu? Jo, vi går nerför här. Vi går nerför till en stor sänka. Sen ser vi att det börjar gå upp för där borta. Kollar vi på kartan. Det börjar gå upp för, ja, precis. Det ser bra ut. Då går vi upp här. Här har vi någonting. Jag tror att det är en höjd. Och det verkar ju stämma. Så jag kommer upp på höjden. Och här är vi på toppen av höjden. Och där har vi en till höjd. Och det verkar ju stämma. Och sen så ser det ut som att vi har ett kärr. Ja, det stämmer. Bakom kärret är det också en till höjd. Och det verkar ju stämma. Och sen så kommer vi bort mot något här. Där har vi ett stort kärr till vänster. Det stämmer också. Och sen så en höjd rakt fram. Och det stämmer också. Fint. Kan vi gasa på lite här nu, tycker jag. All right, vad tyckte ni om det där? Tyckte ni att det funkade bra eller tyckte ni att det funkade dåligt? Det sprang ju rätt, helt klart. Dock så blir det lite stolpigt i orienteringen när man gör så här. Det jag gjorde var ju att jag tittade i terrängen och såg objekt. Och sen så försökte jag kolla på kartan, okej, var är de här objekten? Istället för att ha någon slags framförhållning, att tänka framöver, okej, vad är det som kommer härnäst? Vad är det vi förväntar oss? Och sen så försöka rabbla dem i huvudet så att man liksom bildar sig liksom en uppfattning om vad det är som kommer. Då kan man få ett mycket bättre flyt. Och även om det här gick bra så hade jag nog kunnat ösa på lite snabbare om jag bara hade haft lite bättre flyt. För det blir lite stolpigt, annars man ser någonting och sen så måste man titta på kartan, och då så fort man tittar på kartan så måste man sänka farten. Det tar helt enkelt längre tid att göra på det sättet istället för att redan veta vad det är man förväntar sig och ha en framförhållning längre fram. Jag tycker vi kör resten av sträckan här då och ser om jag kan få ett lite bättre flyt i min orientering här nu när jag har en lite mer framförhållning. Och jag ska då också försöka rabbla lite vad det är vi har att förvänta oss. All right, så nu tar jag ut min riktning. Jag har redan nu spanat in att jag ska ha ett gäng stenar på höger sida. Och jag ska sikta mot en höjd med en punkthöjd på. Så jag går ner från min höjd här. Då vet jag att jag ska ha dubbelsten på min högersida. Det ser ut att vara där, va? Och jag ser redan nu att det är en höjd där borta. Det borde vara höjden med punkthöjden. Och sen efter det så läser jag nu in att det ska finnas ett gulmosse. Där hade vi också stenen till höger. Eller om ni ser den. Så vi går upp på punkthöjden här. Jag sitter till med en snitsel. Kolla vad fint. Och sen så ser jag nu att jag har den här gulmossen framför mig. Vet jag att jag ska till vänster om gulmossen. Och sen upp över en liten minihöjd. En hjälpkurvehöjd. Här tappar vi riktningen lite grann. Men vi svänger tillbaks. Duckar in här. Det är inte varmt här idag. Vet att jag är lite till vänster nu då. Så måste justera upp. Men jag ska ha den här lilla hjälpkurvehöjden som jag ser till höger här borta. Så jag har full koll. Och sen så in mot kontrollen bara tvärs över stigen.
punkthöjden. Hjälpkurvehöjden här. Dubbelkolla riktningen. Ser bra ut. Då ska vi ha... Åh jäklar. Då ska vi ha punkthöjden här. Det var en ny stig också tror jag. Kartan är lite gammal. Här är punkthöjden. Kontrollen. Det gick lite snabbare. Alright, jag är tillbaka vid starten. Jag tänkte köra sträckan en gång till. Så jag kör hela med liksom framförhållning. Det blir lite lättare den här gången som jag redan har kört sträckan en gång nu då. Men förhoppningsvis så det ger ju ändå en bild av vad man kan få när man skapat sig en egen bild av terrängen så att säga. Så vi kör igång tycker jag. Alright, så nu vet jag ju redan att jag ska ner i en sänka och sen så upp på andra sidan. Och där kommer höjd, kärr, höjd. Höjd, kärr, höjd. Så ner i sänkan, håller riktningen, kolla kompassen. Jätteviktigt. Ser mina fotspår här. Och sen så upp här ser jag ju att höjden kommer. Så då vet jag att det ska komma höjd, kärr, höjd. Höjd, kärr, höjd. Höjd, kärr, höjd. Så jag kommer upp här nu, toppen. Kan jag nu kolla. Efter kärr, höjd så ska det komma höjd, kärr, höjd. Så ska det komma kärr på vänster sida, stor höjd. Kärr på vänster sida, stor höjd. Kärr på vänster sida, stor höjd. Och efter det, grupp med stenar till höger. Här har vi kärr på vänster. Och hjälp. Kärr på vänster sida. Och sen så höjd, stor höjd. Och sen ska vi ha gruppstenar. Och min höjd med en punkthöjd. Min höjd med en punkthöjd. Upp på höjden. Grupp. Stenar kan redan börja kika bort. Jag kan faktiskt se dem, jag vet inte om ni ser dem. Men jag ser dem där borta. Och sen kika fram, kolla kompassen. Jätteviktigt. Jätteviktigt. Kikar upp. Ser. Här framme ser jag att det reser sig någonting. Och det är nog höjden va, tror jag. Japp. Okej. Och sen kommer en gul mosse. Gäller att ha framförhållningar. Gul mosse. Och sen på höger sida alltså. Och sen så den här lilla hjälpkurvehöjden vid stigen. Vill jag träffa. Håller riktningen. Kanske gå ut lite i gulmossen den här gången. För då vet jag att det är lite till höger om strecket. Här var det fint. Hoppas jag. Det här var jättebra. Här framme ser vi vår gulmosse. Vår hjälpkurvehöjd. Gå över den. Och sen på andra sidan ska punkthöjd ligga. Kolla kompassen. In sista. Här träffar vi den här stigen. Sådär. Som sagt, mycket enklare andra gången. Jag hade ju sprungit en gång tidigare. Men jag tycker verkligen att det hjälper det här med att rabbla i huvudet. Då har man de här höjd, kärr, höjd. Och efter det så ska jag se stor höjd. Nu kanske jag gick igenom många detaljer här och man kan förenkla mer. Men det gäller ju att hitta den balansen också så man inte försöker läsa för mycket. För då kommer man ju behöva sakta ner för att orientera på allting liksom. Men det gäller att hitta de viktiga detaljerna. På den här sträckan kan det ju räcka till exempel med men man har de här första höjd, kärr, höjd är ju jätteviktiga efter sänkan. Och sen så den stora höjden och sen den här punkthöjden upp på höjden, gulmossen, lilla hjälpkurvehöjden och sen så in till kontrollen då. Det skulle jag säga är de bästa detaljerna på den här sträckan. Så om man kan liksom försöka läsa dem så långt fram som möjligt och försöka liksom memorera huvudet, då blir det så mycket enklare att springa och få ett flyt i löpningen och få liksom en hastighet i löpningen. Yes, hoppas ni tyckte det var kul att hänga med här på en jättefin, vi är faktiskt ute i Nosten. Där första och andra etappen kommer gå och en hel del snö, det är ju början av april nu men ja, en hel del snö. Men om ni tyckte det var kul, tryck gärna en tumme upp och sen så får ni jättegärna följa kanalen om ni inte redan gör det. Och tryck på den här lilla klockikonen om ni vill ha en liten notifikation nästa gång vi släpper ett avsnitt. Annars då ses vi om 2 veckor. Vi har inget avsnitt som kommer nästa vecka utan det blir ett uppehåll då och är tillbaka om 2 veckor igen. Då ses vi. Ha det bra. Hej!